Ja, vad fan vet du ute på? Jo, så här. I en buss som då gör ett stopp. Och är vi en mycket nyfiken kropp. När vi stannar på det en sekund prick. Tills det börjar låta klick, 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 klick. Allihopa på nu svärdas på stan. På sin mage i kartoffel. Och de ska öppnas riktigt snabbt. Finns det några sevärdheter här som vi kan ta? Sevärdheter, när det verkar inte vara så mycket här att ha. Så man frågar sig med kameran mot tapeterna. Var i herrans namn är sevärdheterna? Vi är vana med en service och klass. Sevärdheterna ska vara på plats. Men någon som mig är det en staty är vid en gammal ro. För i Sverige är allting oavsett lyck. Vi vill bara höra klick, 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 klick. Sevärdheter, ja vi jagar sevärdheter i varenda ort. Sevärdheter, ja vi samlar sevärdheter på små fina kort. Sevärdheter, ge oss alla sevärdheter. Se där lite, när vi sätter dem tillbaka trycket på vår lins. Ja, man undrar varför har det gjort så här. Var i herrans namn ska vi ta bort?